Då har vi Soran som säger att kvadratroten ur 12 är ett tal mellan 3 och 4. Hur kan han veta det utan att använda min räknare? Ja, då ska vi se. Vi vet att 3 multiplicerat med 3, det är 9. Och vi vet att 4 multiplicerat med 4 är 16. Så kvadratroten ur 9, det är då lika med 3 eftersom 3 gånger 3 är 9. Och på samma sätt, kvadratroten ur 16 måste vara 4. Och eftersom kvadratroten ur 12 ligger mellan de här två, så måste ju då kvadratroten ur det vara ett tal mellan 3 och 4. Så det är det som gör att han vet. Så vi skriver så här, svar. Eftersom kvadratroten ur 9 är lika med 3 och kvadratroten ur 16 är lika med 4 och talet kvadratroten ur 12 är ett tal som är större än kvadratroten ur 9 men mindre än kvadratroten ur 16. Så vi har då det här. Eftersom kvadratroten ur 9 är 3, kvadratroten ur 16 är 4 och talet kvadratroten ur 12 är ett tal som är större än kvadratroten ur 9 men mindre än kvadratroten ur 16. Då måste kvadratroten ur 12 vara ett tal mellan 3 och 4.